Okay, vitar nästa. En säger så här, instruktionen på den här att vi skulle rita de här två graferna i en och samma koordinatsystem. Okay, men vi kan inte rita dem. Jo, ni kan göra det naturligtvis. Jag ljuger nu. Ni kan göra det med värdetabell till exempel. Det går. Men det lättaste är att ni ska lösa ut y så att ni vet redan vad det är k och vad det är m. Så om vi subtraherar båda led med 3x där. Och sen plus 1 där då, plus 1. Så att den här blir 0, den där är 0 också. Så har vi y är lika med negativ 3x är därmed 1. Okej, okay? Så k-värde på den är ju negativ 3 och m är lika med 1. De två behöver vi verkligen. Okej, okay? Tar vi den nästa. Så om vi sätter båda led med 6, så att den här är 0, så har vi 2y är lika med negativ 6. Det vi där med 2. En 2 där, då har vi y är lika med negativ 3. Det betyder vårt m är lika med negativ 3. Och sen k är lika med 0. Då har vi y, k är 0, det betyder den lutar inte sig. Okej, okay. Vi ska ta fram grafen då är koordinatsystemet. Det betyder så här att k är ju ett steg till höger och sen tre steg neråt. Vi börjar med den punkten, alltså 0 och 1, och sen ett steg till höger och sen vi skulle gå ner tre steg. Nej, ett steg till höger och sen går ner. Ja, precis. Jag tänker på en tredjedel nu. Okej, okay. Det är vårt linje nu då. Och den andra är, börjar man med negativ 3, här är den. Och sen, bara parallell med x-axeln. Där är man klart.